Du nämnde det här med specialisering. Vi upplever ju då som en fotbollsklubb och vårt fotbollslag. Många andra killar sysslar med tennis, det är hockey, det är orientering och så vidare. I utebandy så att säga. Och de tycker det är kul och vi försöker uppmuntra och vara så flexibla vi kan med träningstillfällen. Och vi har sagt att är man borta en träning för en annan idrott så är det okej. Vi har inga problem med det. Men viktigt är att man fortsätter och att vi håller med så många som möjligt så länge som möjligt. Men ser du risker annars för de som går in och gör bara fokus på en sport? Och hur kan man gå runt sånt tycker du? Jag hoppas ni fortsätter med det här i BOFF. Har en förståelse att få syssla med andra i idrotter. För mig är det att jag tycker att börjar man väldigt tidigt blir det väldigt ensidig träning. Det jag saknar när man blir äldre är att vi inte har atletiska fotbollsspelare i svensk fotboll. Och jag tror det handlar mycket om att den blir just bara fotboll, det ensidiga. Det är de muskler man utvecklar. Men i själva kampsituationen där så är det så mycket andra faktorer som spelar in. Och jag skulle, om jag var i fotboll och ungdomstränare idag, skulle jag ha ett samarbete. Om jag inte är duktig själv i gymnastik, men samarbete med den lokala gymnastikklubben. Jag tycker att gymnastiken är grund till all idrott, vad jag än kommer att hålla på med. Och du nämnde ordet orientering. Jag tycker det är en av de idrotter där hela familjen kan vara med. För mig skulle det vara en otroligt bra dag att kunna ta ut tjejerna och killarna i naturen med föräldrar som också kan springa den här enkla orienteringsbanan. Och jag tror att när jag växte upp, vi hade ju inte konstgräs, vi hade inte hallar. Och det innebar att på vintern var det naturligt att spela ishockeyband eller säg någon inomhussport som handboll eller basket. På sommaren blev det mer då fotboll så att säga. Och jag har väldigt positiva erfarenheter. Men här känner jag här är man fortfarande lite vilsen. Vad är rätt väg? Men jag tror när det gäller specialisering den ska komma lite senare i livet. 14, 15, 16 år talar man om. Och jag tror att det är också väldigt svårt att identifiera talangen. Jag och Lasse tittade, nu är det ett tag sedan och vi har fått väldigt bra verktyg för att hitta talanger. Men när vi spelade EM i Portugal 2004, halva truppen hade inte spelat något ungdomslandslag. Det var likadant 94 när Sverige var i USA under Tommy Svensson. Många kommer mogna väldigt sen, eller senare så att säga. Och jag hoppas fortfarande att vi ser till att så många håller på med fotboll och så länge som möjligt så att säga. Men vi vet att vi har för stora avgångar. Det är för många som hoppar av för de känner att de får inte vara med. Man kommer utanför laget så att säga. Vi ser ju framförallt det här med andra idrotter. Att de kvicka innebandyfötterna kan ha nytta i fotbollen och vice versa på tennisbanan. Så det är väldigt positivt. Men jag bara kommentera det. Jag hade Stefan Rehn i Djurgården och han spelade innebandy och var med i Sundbyberg och de var väldigt framgångsrika. Och för oss, även på seniornivå, vi har spelat två träningsmatcher i Göteborg, då frågade han lite försynt. Är det okej om jag spelar innebandy en av dagarna när vi har match? Gärna, sa vi. Nej, men du är inne på något. De kvicka fötterna, fattar snabbt beslut som det är innebandy och så vidare. Det har vi glädje av i fotbollen också. Så jag tror det är bara roligt och mentalt mår man mycket bättre också. Mm. När man kommer upp i åldrarna och det börjar bli lite mer specialiserat och de som då inte kommer med i vad som ibland kallas för utvecklingslag utan tidigare varit ett breddlag och tenderar att sluta med sin idrott fast de gärna skulle vilja fortsätta spela fotboll en timme i veckan på lite mer lagom nivå. Jag kan ibland känna att det är tråkigt att vi inte når dem hela vägen. De har haft kul med sin sport och man tycker det är roligt. Men sen så krävs det att man ska träna 4-5 dagar i veckan och det är jätteintensivt och du får inte vara borta mer än 2 veckor på sommaren. Har du några tankar kring det och hur skulle vi kunna göra det bättre? Jag tror dels är det väldigt viktigt, om man ser vissa föreningar som elitföreningar, att de även har breddlag. Att den här flickan, pojken kan känna att jag får stanna kvar i föreningen. Jag tror att sådana här samtal kan man våga föra med spelarna också. För vi har olika gåvor. Och jag tror att bland de här spelarna kommer vi hitta, för vi är i behov av att få nya, fler ledare till vår ungdomsfotboll. Och det tror jag att motivera dem. Så var det för mig. Jag var en bänknötare. Jag var inte tillräckligt bra.
Och till slut så blev jag fotbollstränare i unga år och jag känner att jag passade mig väldigt bra. Men att våga föra de här samtalen och vi ju förhoppningsvis så ja, kommer man må bra och jag tror just de här samtalen hjälper oss. Mm. Jag kan ju bara nämna, jag hade en systerson när han spelade Bromma pojkarna, men han stod där på höstkanten och ropa till sin far om titta flyttfåglarna är på gång och kunde identifiera dem. Han blev ornitolog senare i livet, så det var väl rätt bra.